Välkommen till The Beer Hedonist ölkanal och min första recension på den här kanalen. Och ja, tänkte börja köra lite recensioner av ja, öl som framförallt släpps på Systembolaget. Jag funderade ett tag på om jag skulle göra den här kanalen på engelska, men kom på att nej, det finns ett överflöd av engelska ölkanaler, så att jag håller mig till svenska. Visst finns det svenska kanaler också, men de är få. Och jag har väl inga stora ambitioner här, det är väl bara att testa lite öl, analysera dem, säga vad jag tycker om dem och ge ett betyg till dem. Och tänkte vi börja med en amerikansk pjäs som heter Unsessionable Imperial IPA av Revolution Beer i Chicago. Och jag bara kollar lite snabb information om den här, och det verkar vara en old school West Coast IPA. Nu ligger inte Chicago på West Coast, men stilen är West Coast. Det är inte en IPA, utan det är en Imperial India Pale Ale, och den är 10% alkohol, så att det är ju en triple IPA kan man säga, men de kallar den för en Imperial India Pale Ale. Och den är amerikansk pint, 473 ml, och som ni alla vet så är ju liksom West Coast Best Coast, och just den här West Coast Deepan, de säger Imperial. Imperial är ju en dubbel IPA. De säger, kallar inte för en trippel, så jag säger väl en West Coast Deepa helt enkelt. En lite kul namn. Unsessionable innebär ju att den inte är liksom en, ja, man kallar ju liksom en svag IPA för session IPA. Den är ju inte svag, så att det är liksom play of words om man säger så. Men den ser jag då. Kanske ni ser här lite. Sitter humlesorter här på. Och sen ser det ut så här. Liksom det är humlekottar och lite olika saker här på burken. En snygg burk. Och humlesorterna är Centennial, Cascade, Galaxy, Chinook, Amarillo, Citra. Amarillo, Amarillo. Amarillo är ju spanska och betyder gul, så jag uttalar det som det är på spanska, men de flesta säger nog Amarillo, och det är väl okej. 100 IBU, så kommer det vara en käftsmäll med bäske i den här då. Jag kommer, jag antar att det här kommer vara en old school West Coast Deepa med liksom mycket bäska, maltig, karamellig, och ska vi se vad det är för datum på den här. Det säger Best Buy November 2024. Det innebär ju att den är troligen burkad också i november 2023. Så nu är det så lite när i november, så den är ju cirka 3 månader, kanske under 3 månader, vilket är väldigt bra för att vara ett släpp från Systembolaget. Centennial, Cascade, Galaxy, Chinook, Amarillo, Citra. 6 humlesorter, 6 hop varieties. Centennial, det är ju en klassisk humle. Alla förutom Galaxy då. Centennial, amerikansk. Galaxy är ju från Australien, och alla andra sorter är från Nordamerika, USA. Centennial är ju klassisk, så här, mycket grapefrukt. Persika, pine, alltså pine, vad säger man, tall, resin, tallkåda, liksom kraftig tallkåda. Cascade är liksom ganska lik Centennial, man kan säga att Centennial är Cascade på steroider. Galaxy, som är en australiensisk humle, det är en mycket passionsfrukt, fruktig, tropisk och smaker. Ganska vanligt New England IPA. Jag har inte druckit så många West Coast IPA med Galaxy, så, men jag kan tänka mig att det funkar också. Men som sagt, mycket, det är en fruktig, mycket passionsfrukt, aprikos,
ganska lik Simco. Simco steroider kan man säga. Simco som en amerikansk humlesort då. Chinook är en klassisk humlesort som används länge. Den har funnits länge. Säkert sen, ja, ingen aning, men väldigt länge. Vanligtvis används som bittergiva. Alltså i början av koket för att få det högre alfasyra i chinookhumle. Alfasyra är just den syran i humlen som ger beska, eller en av syrorna som framförallt ger beska då. Sen som vanligtvis använder man den som en bittergiva i början av koken, så man kokar den länge så att den ska avge hög bitterhet. Och det är väl lite också, den är väldigt kryddig, mycket grapefrukt, pine, amarillo, den är ju också mycket citrussmaker, apelsin framförallt, apelsinskal, zest, alltså rivet apelsinskal, speciellt om man använder det som bitterriva, och citra är ju klassiker, alltså ja, det är klassiker, den har väl funnits i 10 år, i alla fall 15, ingen aning, men den är inte, Galaxy Citra är väl de nyaste humlesorterna här, men Citra är ju klassisk humlesort i New England IPA, det är liksom ja, väldigt fruktig, tropisk, apelsin, passionsfrukt, persika, kanske aprikos, litchi, lite ja, allehanda tropiska smaker, och de funkar väldigt bra just i West Coast IPA. Och ska vi se här, undra om vi ska sluta snacka och hälla upp den helt enkelt. Ja. Revolution Brewing, proudly brew only in Chicago. Ska vi se, ja då kör vi. Häller vi upp den. Jag behöver inte vända på någonting. Oj, oj, det skummar här. Ja. Amerikansk pint, 433 ml. Detta glas alltså. Då kör vi. Så, då ska jag bara gå och ta en bild av den här. Ja, då så. Ja, som ni ser. Det ser ut som en klassisk West Coast, bärstensfärgad, oerhört fint skum. Det är liksom fluffigt, nästan gräddigt och fluffigt skum. Otroligt bra skum för att vara en tipa. Ofta när det är alkoholstarka öl som försvinner skumkronorna ganska snabbt på grund av alkoholen. Ja, den löser upp skumkronan, men det här var riktigt bra. Skum. Tyckte vi nosa på den lite. Det luktar klassisk West Coast. Malty, karamellig. Mycket tall, tallkåda, barr. Sött, marmeladigt. Fruktigt. Mycket persika faktiskt. Mycket angenäm doft. Men ja. Luktar oerhört bra. Ska vi se så. Ja, vi hugger väl i den här och ser hur den smakar då helt enkelt. Skum på börsen, bestörsen. Ja. Smakar riktigt bra. Exakt vad jag ville ha av en West Coast. Deepa. Karamellig. Medelsötma.
ganska hyfsat torr, men som sagt det är mycket malt. Hög bäska. Det är väldigt viktigt med hög bäska i en tipa, tycker jag. För att balansera ut alkoholen och sötman. Det är mycket malt och restsöt med det här. Även fast den känns hyfsat torr ändå. Citrus, grapefrukt, tall, tallkåda, aprikos, marmeladig, apelsin, apelsinzest. Ja, bra bäska. Mycket bra bäska. Sådana bäska som sätter hår på bröstet skulle jag säga. Och skummet. Jag är väldigt imponerad. Skummet fortfarande är kvar. Det är otroligt fluffigt skum. Ja, fantastisk. Jag saknar de här amerikanska West Coast-diperna. Det är väldigt sällan man får något sånt här i Sverige. Eller kan köpa något sånt här från en svensk bryggeri. Vissa svenska bryggerier har ju hakat på lite nu trenden när de börjar komma tillbaka till West Coast-diper, men jag tycker inte att de riktigt lyckas. Förutom ett fåtal bryggerier då. Kanske jag kan recensera någon bra West Coast, eller bra när det släpps. Men det här är ju liksom bättre än, om man säger, klassisk West Coast. Bättre än det mesta jag dricker i Sverige. Nu har jag ju druckit ganska bra West Coast-dipor. Pliny the Elder till exempel. Klassisk och River Brewing Company. Men den är ju lite mer ren, den är inte så här karamellig. Den är mer, den nya versionen, eller dagens version, är mer modern. Alltså ingen karamellmalt alls. Det här är ju liksom karamellig, maltig, restsötma, bäsk. Alltså jag gillar ju moderna West Coast IPOR väldigt mycket, men man får sådana här bra klassisk West Coast Deepa, det är liksom, det känns bra. Så oerhört god stil. West Coast är min favoritstil. Så man blir glad när sånt här släpps. Ja. Mycket, vad säger jag? Lite kryddig också, passionsfrukt. Men ja, det är 6 humlesorter och det är ju väldigt, kanske ganska svårt att urskilja alla humlesorter, så är det ju liksom när de använder mycket humle. Jag säger, känner du Fita Amarillo, Centennial känner jag väl, Citaren också, Galaxy, ja, det är ganska svårt. Galaxy är väldigt hög alfasyra, men förmodligen har de är ju fetstilat humlesorten här. Jag vet inte om ni kan se den, kanske är suddigt här då. Men kanske att de använder mer av de fetstila, ingen aning. Bara liksom ren spekulation från min sida. Men Galaxy, sure. Känner lite personfrukt, yes. Men ja, ganska svårt att urskilja. Vi sa Galaxy när han ligger, men det struntar jag i, för den är ju fantastisk. Ancestral, det är liksom en pann. Ja, vad sätter vi för betyg på den här? Alltså det är en tung dipa här, tipa, men nu säger jag, det är ju en tipa egentligen, men de kallar det en dipa. Det har väl, dipa kallar de inte alls för imperial, men det är dubbel. Skitsamma. Ja, det är tung att dricka, men det är ju så gott, så att
Man ska sätta betyg. Det här är liksom 4,25 lätt. Absolut. 4,25 utan tvekan. Så jag sätter 4,25 på den här då. Ja. Over and out. The beer it is. Skål.